När häxan kommer och tar hunden, då kommer ett ljud som är så här. Och sen någon gång i spelet så kommer hunden säga. Vill du visa det? Ja. Men vi vill att det ska sluta när man har kommit till 10. Ja, man kan vinna, men vi vill även att man ska dö om man får noll liv. Det var ju på 3 liv. Ja. Hur ska man lägga in det här, typ när du är död slut? Ja, för då, det finns ju ett block som heter, under kontroll finns ett block som heter stoppa alla. Jag försöker göra så. Jag försöker göra så att jag kan hoppa så. Hur går det? Dåligt. Ja, men nu har vi lärt oss grunderna här, eller hur? Kan du fortsätta hemma? Jag har fått lite tips.